glatte Ågarp. Om det glatte Ågarp? Ake? Ake farfar, ake det Ågarp gagger det åbre. Ake det Ågarp ikke raske traske det nok som man gör. Tikke takke. Ake det åbre raske traske rapido. Farfar. Ake, han säger att trollkungen har skickat åbre att komma hit och skydda sig hit. Och berätta att för trollkungen tar det lång tid att gå från nattbarget så att han